Transformers, Power Core Combiners, en Mudslinger med Destructicons. Jag tänkte vi börja med hans droner så vi kan få dem i vägen. Inget speciellt med den här. Som sagt, schysst Decepticon-logga, Armored Car med jävla jetmotor där bak. En av fötterna. Här har vi en bil som jag inte skulle vilja möta på en killing spree på stan. Också halv lite Mad Max inspirerad, minikomport och schysst Decepticon-logga och verkar vara väl förstärkt i försvaret här. Också en av fötterna. Här har vi en av armarna. Och det är en lastbil. Väldigt mycket Mad Max är det här. Minikomport som går att fälla upp. Kranen går faktiskt röra på. Och de här går att fälla ut. Så lite mer på den här än vad det är på de andra. En av armarna som sagt. Och här kommer en buggy. Massa kanoner. Massor med kanoner. Schysst Decepticon-logga här. Vet inte riktigt hur de har tänkt med de här. De skjuter sönder hjulen. Och har någon en bra förklaring på varför de sitter där så får ni gärna skriva det. Så. Och innan jag går vidare med Mudslinger här. Så ska jag bara rätta till han. Som jag mosade honom. Så vill jag bara säga att den här reviewn har gjorts möjlig av actionhjältar.se. Okej, Mudslinger som ni ser är en grön monstertruck. Riktigt trevlig. Han lider av samma problem som de flesta alla andra Power Core Combiner leaders. Att de här Power Core Pointsen syns där bak. Inte för min del att jag har egentligen någonting emot det. Men sådär, jag överlever. Alltså, det rullar fint och ja, jag tycker att han är riktigt trevlig. Och är en liten härlig färgklick bland de andra Power Core-bilarna. Parkour Transformers som finns där ute. Transformation då har vi ganska trevlig. Ben är helt enkelt här. Tar vi vidare runt hela det här paketet. Så där. Så har vi fått hans, om följer lite med här, så har vi fått hans fötter. Som ni ser med ganska stadiga hälar. Och det gillar vi ju. Vi tar hans armar och här fick ni även en snabb inblick på hans Power Core huvud. Och vrider ut dem så här. Så vi kan ta och flytta på den där tiden. Så vi har det gjort. Den ska hela vägen ut. Här ser ni en peg då. Som ska in i hålet här. Och bara pressa in. Sen tar vi huvudet och drar ut det. Så där. Sen så rättar vi de här bakåt nu när vi har fått ordning på dem. Så och så. Och då har vi hans armar här och vi ska bara fälla ut dem ordentligt. Så här har vi då Mudslinger i hans robotläge. Och vad jag gillar med Mudslinger speciellt är att han är så unik jämfört med många av de andra Power Core Combiners. Han har lite unikt utseende tack vare att han har sina hjul här. Han har ett väldigt unikt huvud. Han har en motorblock på huvudet. Och han har stora hjul på armarna. Så att ja. Rörelse då. Ingen midjerörelse överhuvudtaget. Huvudet går att vrida på som ni ser. Armarna går faktiskt inte mer än att röra. De är väldigt hemma där. För de sitter väldigt konstigt till. Upp och ner är väldigt dåligt med. Så den här lilla ni ser här. Men här sitter en led. Som går att snurra på. Och det sitter även på en ball joint här. Så att det är mycket applikation. Så här då. Så det är helt okej. Man kan inte förvänta sig så mycket mer av en sån här figur som faktiskt är i princip min storlek med en scout class. Så vi ska förvandla om honom till hans power core ledarläge. Börja med att pressa ner huvudet då. Och vi ska nästan ta honom hela vägen tillbaka till sin bilform. Så när vi gjort det så går vi hela vägen hit. Vi tar hans ben här och vi snurrar runt dem. Ser ni? Så och så. Och de här ska klicka in här. Ser ni? Där i. Så. Och här har vi då huvudet som ska sitta där. Benen som vi satte här. Ska föras upp. Och nu
har vi en massa grejer i vägen. Jag tror vi väntar med benen. Det var ett tag sedan jag gjorde den här så att vi... De här ska ut förstås. Så. Nu ska vi se hur det var. Precis, så. Vad man gör då det är att man pressar hela den här biten. In här igen. Så att den här ligger emot. Ser ni? Hjulen här. Sen tar man armen och man trycker den uppåt. Det finns en peg här som ska in i hålet där. Där är hålet. Så man trycker upp armen. Och pressar in det hålet om du vill gå in i hålet. Så, manslingers hållbana var ju inte den bästa. Sen tar man bara armen och man lägger helt enkelt över den där. Så. Och sen riktar vi ut hans power core connector points. Så, då går vi ut till benen här. Och de ska ju gå hela vägen här som ni ser. Sen om ni vill ha den. Den delen fram eller den delen fram, det är ju en smaksak. Det är ju bara att ni vrider runt allting. Så. Och trycker ner. Alltså. Frågan är. Jag skulle nog försöka typ ha en så här. Att man får ut benen här nere. Helt enkelt. Och vi kan väl börja med hans fötter. Vi tar den här och vi tar och bara pressar in den så ser ni hur det fälls ut här. Samma sak med den här. Och hålet sitter här. Oj. Pressar in. Han också. Sådär. Känns som att jag har gjort någonting fel. Just det. Så. De här ska ju självklart. Benen ska vara åt det här hållet. Jag tyckte att det var. Som sagt, sitter här. Har ni en litet jack som ska in i den här peggen här. Eller in och in. Men de ska sitta där. På ett ungefär. Och sitter de där i. Vet man att då har man gjort rätt. Så om man bara håller på lite igen så hoppar de i princip in av sig själva. Det handlar bara om att rikta dem rätt. Så. Så där. Nu har vi benen framme. Och jag vill nog ha upp den här en bit till. Nästan så att man jag vill nog ha dem riktade uppåt och få så att pointen blir riktad snett neråt sådär. Så kan vi då ta buggen här. Och vi tar och trycker in den där. Sådär. Och så riktar man om armen lite grann. Så. Och sen tar vi lastbilen här. Och vi trycker in han i den här power cord connector pointen. Så, och sen så får vi trycka tillbaka dit allting ska vara. Sådär. Nej, det blir för mycket. Och så blir det trassel av allting. Där har vi då Mudslinger i sin Power Core Combiner-läge. Och jag kan säga att Mudslingers, det här läget har blivit en av mina favoriter just för att dronerna har förbättrats så pass mycket. De har blivit mycket, mycket bättre mot vad de var på föregångarna. Alltså, tittar man på Bombshock och på hans motsvarighet som släpptes samtidigt, som jag inte kommer på vad han heter, så är de inte alls lika, så är inte figurerna alls lika bra. Dronerna som de har blivit nu. Och ja, som sagt, har man andra då Power Core Combiner Single Pack Leaders så passar de här jättebra med många andra figurer. Och det som är så skönt med de här också att man kan kombinera det höger och vänster lite hur man vill. Och ja, riktigt, riktigt trevligt. Och den här reviewn är tack vare actionhjältar.se.
Och där kan ni köpa era transformers som ni vill. Och jag rekommenderar faktiskt Mudslinger just för att han är en sån egen Powercon Combiner. Tittar vi på hans Combiner-huvud så... Jag vet inte om det är en gorilla eller om det är ett monster, men han har riktigt schysst huvud. Jag gillar verkligen det ledarhuvudet. Så han passar jättebra med dem. Och rekommenderar den här, just den här Powercore Combiner är nog en av mina favoriter just nu i den serien. Så Powercore Combiner Mudslinger med Destructicons.